Hej! Du vet väl om att juristhjälp ingår i ditt medlemskap? Hur många timmar som helst och utan att det kostar dig en krona extra. Det här är en förmån som du verkligen kan ha användning av i ditt privatliv. Du kan få både juridisk rådgivning och hjälp med att upprätta viktiga avtal. Och det kan spara dig från mycket trassel i framtiden. Samboavtal, hyresavtal och framtidsfullmakter, för att bara nämna några. Du har också en jurist som driver ditt ärende om du skulle hamna i ett läge som behöver lösas i domstol, fortfarande utan extra kostnad. Kanske bråkar du med exet om barnen, med Försäkringskassan om sjukpenningen eller med släkten om arvet. Vi på Hälsoförsäkring samarbetar med Elektrikerförbundet och det är vi jurister som hjälper dig. Kontakta oss så kan vi inledningsvis utreda dina juridiska behov och upprätta avtal i förebyggande syfte. Ja, allt ingår i ditt medlemskap och kostar inget extra. Välkommen!